var. Tack så mycket, vad snälla ni är. Tack så mycket. Ah, mamma. Tyst. Jag är Sverigevänner. Vad ska jag säga? Det är fantastiskt att få vara här ikväll. Det är jättekul. Jag ska vara på nästa artist egentligen. Men också, det är så kul att komma till så mycket folk. Jag berättar att det står faktiskt fortfarande folk utanför och försöker komma in i Globen. Det är så trångt där så vi har varit tvungna att ställa en skånsk SD-kvinna innanför att med en kulspruta och försöka hålla dem i schack. Och jag vet vad ni tänker. Vad fan, kan man få in vapen på Globen? Men det var tydligen inga större problem alls. Nog om det. Jag har fått någon minut här att prata lite och jag har nämligen själv blivit kritiserad de senaste veckorna för att jag är en av de här personerna som pratar mycket om den här flyktingkrisen men inte gör något själv. Så jag tänkte ta upp det. Jag har fått några, så här, i sociala medier folk skrivit grejer till mig så jag tänkte läsa upp några sådana så ni får höra lite hur jag har det. Det här kom på min Facebook-sida. Henrik, din jävla hycklare. Du sitter i din stora fyra i Vasastan. Femma faktiskt. Om det är... Nej, men det är inte viktigt. Men alltså, om ni ska nätata kan ni få siffrorna rätt. I alla fall, tycker jag. Där sitter du och skriver förnumstiga inlägg om att vi ska öppna gränser och att vi har råd med invandrare. Vad fan gör du själv? Säger Sjöbo Stina. Och sen fick jag den här i eftermiddags på Instagram. Det är lätt att skänka pengar för dig som har råd att göra lite stand-up för någon Minecraft-miljardär. Men öppnar du upp ditt hem för dem som behöver? Frågar Trollpatte 86. Och jag kan förstå den här kritiken. Det är liksom lätt att säga så här att nu har jag gjort någonting genom att man twittrar någonting eller att man lägger upp något så här Paulo Coelho citat på Facebook och tycker nu är jag klar. Men alltså, man vill också göra ett aktiv medmänsklig handling. Så eftersom den här galan var här nu så tänkte jag passa på att berätta att jag vill inte skryta om sånt här, det verkar så larvigt, men jag har faktiskt lite över det senaste året haft en liten syrisk flykting inneboende hos mig och när det nu var gala ikväll så tänkte jag passa på att presentera jag ska säga namnet rätt där så det inte blir fel. Mina damer och herrar, direkt från Syrien, Nour El Refai! Välkommen. Hej, tack så mycket, tack. Ja, det här med direkt, nu kommer jag från Syrien 1986, så jag har ju varit här ett tag och klarar mig ganska bra innan vi ja. Jag ska bara berätta, om ni är kanske svårt att höra eftersom hon har sån stark brytning, eftersom hon kommer söderifrån, men hon säger att det är väldigt kul att vara här, att hon älskar Sverige och hon är också, hon är väldigt glad över allt som jag har gjort för henne. Vad du har gjort för dig, du vill ju bara duscha med mig. Ja, det här... Hygien är väldigt viktigt för de nyanlända, det kan jag inte stressa nog. En annan väldigt viktig grej är integreringen. Att man kommer ut i samhället så fort som möjligt och får göra saker som alla svenskar gör. Så därför, Nour, har jag en present till dig. Det här är en fin present, förstår du? Man får prata lite långsamt. Förstår. Det här är nämligen två biljetter till föreställningen Ägd. Jag och Fredrik Lindström är ute och... Du kan inte, Henrik, du kan inte stå och göra reklam här nu för dig och Fredrik när vi liksom håller på med en insamlingsgala till folk som behöver det allra mest och så pratar du liksom, oh det är jobbigt att vara rik här nu med Fredrik så, Lindström. De här biljetterna är gratis, så de är dina, de får du av mig. Och på tal om pengar, fortsätt skicka in och betala in till UNHCR, gör det. Och ett litet sidotips bara, om det finns några andra vita medelålders mediamän där, mitt tips till er, öppna era hem. Får ni chansen, ta in en jättesexy ung syrisk tjej hos er. Nej men på riktigt, gör det. Det är asmysigt. Nej men hon, de nej, men lagar jag, mat och det är bara värsta. Jag tror att poletten föll ner för folk. Att absolut. Det är... Men fortsätt skänk, det var det vi skulle säga. Budskapet har landat. Yes! Ja. Och nu... Nu är det spännande, för det här är vi repat. Nu ska hon säga en grej på svenska, så nu får vi hålla tummarna. Så säger vi så här, salam aleikum. Mina damer och herrar, Petra Marklund! Jättebra! Det är jättebra.